Och nu har klockan slagit 12.15 och jag heter Henrik Arnell och jag är sekreterare i Svenska barnläkarföreningen. Och varje första tisdag i månaden så har vi som en slags liten lägereld där vi träffas och så pratar vi om sånt som vi tror är viktigt och intressant för många av oss som är medlemmar i Svenska barnläkarföreningen och andra. Och jag vet att vi är över 100 idag som har anmält oss och det är ju jätteroligt. Jag ska alldeles strax lämna över. Jag tänker inte bli långvarig. Men häromdagen så läste jag en bok som jag tyckte väldigt mycket om som hette I dina händer. En bok av Malin Persson Giolito. Hon berättade då om, och jag kan ju inte berätta riktigt utan att spoila vad som hände. Men där, då tänker jag på den killen när jag tänker på barn som är placerade i samhällsvård. Det är kanske inte precis sådana barn som är de vanligaste. Vi kommer alldeles snart att få veta av Louise och Gottfrid vilka barn som ta som hand i samhällsvård, men det är ämnet för dagen i alla fall. Vi ska prata om hälsoundersökningar av barn placerade i samhällsvård. Och det är du, Louise Kindgren, som jobbar som barnläkare i Malmö och Lund. Som tillsammans med Gottfrid van Akthoven, som bor i Mariestad, jobbar i Skaraborg, Skaraborgs sjukhus och i Skövde. Och sen är du också doktorand på deltid i Linköping, på Linköpings universitet. Det är ni två som ska hålla det här. Som vanligt så får ni gärna ställa frågor i chatten. Eller ännu bättre att ni ställer frågor i det som heter Q&A, Q och A. Så ska jag försöka spela in er där när det passar. Antingen under snacket eller efteråt. Det här spelas in så att ni kan titta på det allihop efteråt eller skicka länkar till era vänner och kollegor som tycker att det här ska alla höra. Med det vill jag önska er välkomna, Louise och Gottfrid. Och sen så släcker jag ner mig själv så att slipper se mig. Välkomna. Tack så mycket, Henrik. Tack, tack. Ja, och som du säger tänkte vi idag prata lite mer om hälsoundersökningar av barn placerade i samhällsvård. Och det här är då ett samarbete mellan delföreningen Barn som far illa och utskottet för etik och barnens rättigheter. Där Louise är representant för delföreningen Barn som far illa och jag för både delföreningen och utskottet. Vi tycker att det här var ett väldigt viktigt och bra samarbete där det finns väldigt många aspekter som kommer in. Och vi tänker kommande dryga halvtimme hjälpa er genom det här om just hälsoundersökningar. Hur det ser ut i Sverige, vad som är viktigt, vad är som är bra att hålla koll på. Och det gör vi för att alla barn har ju rätt att växa upp och under trygga förhållanden och att de får det de har behov av. Som också till exempel i barnkonventionen står väldigt tydligt beskrivet. Det är tyvärr så att det inte alltid blir det. Att föräldrar kan svikta till exempel i deras omsorg eller att det finns andra brister som gör att barn under en viss period eller längre period behöver placeras i samhällsvård. Och för att först skapa lite grann överblicken över det hela är det nog bra att börja med lite lag och regelverk som gäller just kring hälsoundersökningar av barn och unga placerade i samhällsvård. Sedan 2017 finns det i Sverige lag om hälsoundersökning av barn och unga som vårdas utanför det egna hemmet som det beskrivs. Så gäller då för barn och unga 0-20 år. Och i den lagen beskrivs då att regionen, och det kan man då också läsa som hälso- och sjukvård och tandvård, skapar initiativ av socialnämnden, alltså socialtjänsten, erbjuda en hälsoundersökning. Och lagen kom ju till 2017 som jag sa, blev något justerat 2019 och i den vevan var det också Socialstyrelsen som kom med deras föreskrifter och allmänna råd som de kan brukar ha relaterat till olika lagtexter och så även för hälsoundersökningar av barn och unga.
som vårdas då i samhällsvård. Och det en hälsoundersökning syftar till, enligt domföreskrifter och allmänna råd, är att de är till för att ge underlag för en medicinsk bedömning och göra en bedömning av behovet av hälso- och sjukvård och tandvård. Att socialnämnden ska verka för att barnet får sina behov tillgodosedda vad gäller just hälso- och sjukvård och tandvård. Och att hälso- och sjukvården och tandvården fortsätter att ha kontakt med barnet och den unga. Alltså också se till att det blir uppföljningar. Så det är den kontexten vad gäller just lag och regelverk som finns. Sen är ju frågan, alltså vilka barn placeras i samhällsvård som det kallas. Och för att göra det lite tydligt har jag det här schematiska bilden då. Alltså vi har en orosanmälan som kommer från oftast skola, hälso- och sjukvården. Det kan komma från polisen, det kan komma från socialtjänstens andra enheter. Det kan också komma från anonyma anmälare. När orosanmälan kommer in till socialtjänsten sker det då en bedömning. Inom 24 timmar ska de göra en skyddsbedömning om barnet är i behov av extra skydd så att den inte skadas ännu mer. Och efter det inleder de oftast då en förhandsbedömning eller att de inleder en utredning beroende på vad anmälan gäller. Anmälan till exempel att det handlar om att det har funnits våld eller våld i nära relationer eller andra brottsliga händelser, då är det att de per automatik inleder en utredning. En utredning leder sedan till olika möjligheter. Det kan vara att det inte blir några insatser överhuvudtaget för det barnet och den familjen för att man i utredningen inte har kommit fram till att det skulle behövas. Sen kan det finnas då att det blir andra insatser, så kallade frivilliga insatser enligt SoL, alltså enligt socialtjänstlagen. Och sen kan det också bli då att barn kommer att behöva placeras. Och placeringen kan då båda vara enligt LVU, alltså enligt lagen för vård av unga, och kallar man ibland också tvångsplaceringar. Eller solplaceringar som då är frivilliga placeringar där då vårdnadshavare har instämt och samtyckt till att barnet blir placerad. Själva placering kan då vara inom jourhem, familjehem, HVB-hem, SIS-boende. Det finns olika möjligheter. Oavsett är det så att alla då barn som alla barn och unga som placeras enligt LVU enligt SoL ska erbjudas då en hälsoundersökning efter då att socialnämnden har initierat det inom hälso- och sjukvården. Och sen finns det då i Sverige lite olika lösningar. Jag kommer in på det lite mer sen om var de här undersökningarna kommer att ske. Ibland är det inom primärvården, ibland är det inom barn- och ungdomsmedicin. Det finns lite olika lösningar. För att göra det hela komplett är det också så att det finns något annat som ibland kan göra det lite förvirrande som kallas läkarundersökning enligt LVU. Alltså enligt LVU-lagen 32 paragrafen. Och det är en undersökning som behöver göras när ett barn placeras i samhällsvård enligt LVU. Så inte när barnet placeras enligt SoL, men enligt LVU. Och är som ett underlag bland annat i förvaltningsrätten men också för att säkerställa för socialnämnden, socialtjänsten som placerar barnet att barnet är frisk nog eller snarare sagt att barnet kan få den hjälpen den behöver i beträffande familjehem, jourhem, HVB. Så att det inte blir så till exempel ett barn med diabetes som kommer att placeras i ett familjehem där det inte finns kunskap om diabetes eller ett barn med allvarliga allergier som placeras i ett hem där det finns till exempel djur där barnet är allergiskt mot bland annat. Men man kan tänka sig många andra delar.
Alltså det är då helt enkelt lagstadgat den undersökning och används oftast också i förhandlingar inom förvaltningsrätten. Sen har vi då den själva hälsoundersökningen som jag tidigare berättade om, och sen kan det ytterligare kompliceras ibland att det kan finnas också behov för rättsmedicinska undersökningar eller undersökningar där man gör bedömning av eventuella skador. Så den undersökningen kan finnas också i de här sammanhang, framförallt när det är brott som har skett. När vi då pratar då om de här hälsoundersökningarna, varför är det så viktigt? Och det baseras på forskning, det baseras på en hel del forskning. Bland annat från olika kollegor i landet som Anders Järn, Bo Winnerljung, Stefan Kling, Ingmar Nilsson, Henry Ascher, Marie Köhler, som har gjort olika studier just kring barn som är placerade i samhällsvård. Anders Järn och Bo Winnerljung har följt väldigt länge det här med att barn är placerade i olika sammanhang, inte enbart just vad gäller hälso- och sjukvården, men också i andra kontext. Stefan Kling har tittat väldigt mycket just kring barn som är placerade och deras hälsa utifrån skolhälsovården. Stefan Kling är skolläkare. Och Marie Köhler har tittat väldigt mycket utifrån de yngre barns, spädbarnen, utifrån den BVC-perioden. Men sen finns det också väldigt gediget internationellt underlag helt enkelt i forskningen om att barn som är placerade i samhällsvård, out of home care på engelska, att de har en sämre hälsa, att de har brister, att de inte har fått den hälso- och sjukvård som de har rätt till. Så nu vet vi i alla fall, alltså nu förstår vi helt enkelt varför det är behov av de här hälsoundersökningarna. Lagen i Sverige kom till 2017. Och i den lagen fanns med också då att regioner och kommuner, på den tiden kallades det fortfarande landsting, men nu då regioner och kommuner ska se till att de kommer att skriva eller har en överenskommelse just vad gäller de här hälsoundersökningarna. Var kommer det att ske och hur kommer det se ut i rutiner? Och där kan vi se då lite skillnader i Sverige. Ni kan se i den här diagrammen då i det ljusblå där barnmedicin har huvudsakligen uppdraget och genomför de här hälsoundersökningarna. Det ser ni i Stockholm, Blekinge och så vidare. Det finns några regioner som då inom barnmedicin undersöker och gör hälsoundersökningar av barn upp till 20 år, bland annat i Skåne och Kronoberg. Sen finns det till exempel Uppsala, där är det barnskyddsteamet som står för och har ansvar för de här hälsoundersökningarna och gör det enligt ett särskilt program som kallas Hälsofam. Skåne har ett eget vårdprogram just kring de här hälsoundersökningarna. Ibland är det väldigt korta överenskommelser som kommuner och regioner har med varandra, som Dalarna, men i andra kan det vara väldigt utförliga överenskommelser som bland annat i Kronoberg. Och ni ser också i högerspalten där att det är fyra regioner, Västra Götaland, Jämtland, Härjedalen, Sörmland och Västerbotten, där då hela ansvaret ligger inom primärvården, då att distriktsläkare gör alla de här hälsoundersökningarna. Och sen finns det för då Gotland och Gävleborg en uppdelning vad gäller med gränsen upp till 13 år. Då. Alla som är under 13 år görs på barnmedicin, alla över 12 år görs då på, inom primärvården. Så jag tänker att det är viktigt efter den här föreläsningen och om ni står inför att göra hälsoundersökningar eller vill veta mer om vad som gäller i er region att leta upp det.
Det räcker tyvärr inte bara att googla ibland, för det finns en hel del gamla överenskommelser sedan tidigare som spökar kvar på nätet. Så det är bra att ni tar era vanliga vägar genom regionen för att se vilken överenskommelse som finns. Som sagt då, socialtjänsten ska initiera, hälso- och sjukvården ska utföra och återkoppla och följa upp. Allt för att se till att det blir samma vård överallt för barn i samhällsvård i Sverige. Att det blir jämlik, att de har tillgång till de här hälsoundersökningarna oberoende av vilken kommun de är i eller var de placeras. Men också att det blir en rättvis vård så att barn som behöver ha placeras och har då oftast gått miste om tidigare insatser, att det kan behöva kompenseras för det som de har gått miste om. Och att det görs utifrån både ett barnperspektiv men också ett barnrättsperspektiv. Som Henrik berättade, är jag doktorand på halvtid och är det på Barnefrid Linköpings universitet, och jag håller på nu just med att doktorera kring just de här hälsoundersökningarna, både utifrån då ett socialtjänstperspektiv men också utifrån ett hälso- och sjukvårdsperspektiv. Vi vill veta, vi vill få reda på och studera varför mindre än hälften av alla barn som placeras i samhällsvård får just hälsoundersökningar. Varför vi efter dryga 5 år fortfarande inte har fått högre siffror. Var finns det brister? Var finns det möjligheter till kunskapsökning? Hur ser hälsoundersökningar ut inom hälso- och sjukvården? Vilken kvalitet levererar vi? Så det kommer jag att hålla på med kommande åren. Men nog med det inledande, tänker jag att lämna över till dig, Louise, för att just som ett exempel hur man kan göra i Sverige vad gäller de här hälsoundersökningarna, hur ni gör i Skåne. Det som ska sägas då är att i Skåne så, ja. Ja, innan bara vi slänger in en kommentar här innan du börjar från Mikael Mattsson som påminner om att hälsoundersökningar av asylsökande finns också som en del i det här. Och sen var det en fundering från Malin Mesanovic om även de här överenskommelserna som du har beskrivit så bra också gäller mellan för tandvård. Och visst är det så att det gör det? Ja. Vi har mest fokus nu idag på just hälso- och sjukvården, men tandvården ingår i princip i alla de här överenskommelser när de överenskommelser finns. Det finns lite olika som sagt, det finns inte för alla regioner ännu, men alla är på gång i alla fall. Och det är väldigt tacksam att Mikael Mattsson la till just om asylsökande, det ingår absolut. Sen är det nog delvis en annan grupp att tänka på. De har lite andra förutsättningar och andra bakgrunder som gör det lite annorlunda än andra barn som är placerade. Men tack för kommentaren. Just med hänsyn till asylsökande så är det är ju en hälsoundersökning som ska erbjudas alla, oavsett vilken åldersgrupp. Nu kan jag bara prata för Skåne, men här så görs den undersökningen på vårdcentralen av en speciell sjuksköterska. De barn som är ensamkommande asylsökande, vi har fått en del från Ukraina och vi fick väldigt många 2015, de ska erbjudas en hälsoundersökning av socialtjänsten eftersom de blir placerade när de anländer. Utan vårdnadshavare. Okej, okay. Jag tänker att vi gör så att jag drar igång min del och sen så sparar vi frågor till efter den sektionen om det inte är någonting som verkligen trycker på. Och det jag då vill säga är att det är i Skåne så görs det hälsoundersökningar på flera av de barnkliniker vi har. Bland annat Helsingborg, Ängelholm, Kristianstad hos oss och även i Trelleborg. Och Skånes universitetssjukhus är ju då ett gemensamt sjukhus, men vi är placerade i Lund och Malmö.
som du byter. Vår mottagning som vi kallar för socialpediatrisk mottagning, den sker då både i Lund och i Malmö. Vi har sekreterare på båda orterna, men bokningen sker centralt från Lund. Och det som är så bra med vår mottagning är dels att den har varit igång sedan 2012 och jag hade den lyxen att få ärva den efter en väldigt erfaren kollega. Och sen så har vi både lokal sektionschef och vår verksamhetschef som är väldigt stöttande och som förstår poängen med att den här undersökningen genomförs. Och det går till så att socialtjänsten, precis som Gottfrid visade i sin algoritm, skickar in en begäran till oss. Och den skickas in skriftligen till vår sekreterare i Lund. Och i den begäran så vill vi ha barnets sociala uppgifter, det vill säga vårdnadshavare och kontaktuppgifter till dem. Vi vill också väldigt gärna veta vilka tidigare vårdgivare som barnet har haft, vilken skola de går på och om de har varit och sökt vård utanför vår region. Och det är eftersom att vi, när vi sen ska hämta in journalerna, måste veta vad vi ska fråga någonstans. Sen är vi också väldigt glada när socialtjänsten har specifika frågeställningar. Och det gäller då utifrån den psykiska och den fysiska hälsan. Tidigare hade vi även den orala hälsan som en del av uppdraget, men det har nu övergått till tandvården, vilket ju är väldigt bra eftersom vi är barnläkare och inte tandläkare. Innan man kan inhämta journalhandlingar så behöver vi ha in samtycke. Och barn som inte är placerade enligt LVU, där är det då samtycke från vårdnadshavare. Och som det ser ut just nu så är det vår sekreterare som kontaktar dem, oftast telefonledes, för att då få in samtycke till undersökningen. När sedan samtycke har inkommit så kan vi planera in dem i vår mottagningsmatris och då meddelar sekreterare socialtjänsten tid och ort när de ska vara där. Och vi har en regel att vi vill att socialtjänsten ska närvara. Det blir utan tvekan bäst för samtliga parter. Både för barnet och för socialtjänsten, men även för oss som genomför undersökningen. Eftersom socialtjänsten har otroligt mycket viktig kunskap kring barnet. Det är vi som inhämtar journalen. Detta är nytt sedan snart 2 år tillbaka. Tidigare var det socialtjänsten som hämtade in journalerna. Men nu är det föreskrifter som säger att det är vårdgivaren, det vill säga sjukvården. Det som är intressant för oss att hämta in är ju allting kring barnet. Och det börjar redan vid förlossningsjournalen. Sen vill vi ha in BVC, vi vill ha elevhälsan. Vi begär in från privata vårdgivare och sen specialistvård och barn- och ungdomspsykiatrin. En del av de här informationen ryms inom vår egna sekretessram, det vill säga vårt journalsystem. Annars kan man även förhålla sig till NPÖ och så begära in från externa aktörer. Och poängen med att begära in alla journalkopierna och att ha dem redo inför ett besök, det är att vi ska ta reda på om det här barnet har haft ett behov av vård som det då kanske inte har fått tillgodosett. Och det behovet av vård är allting från om man har följt sina BVC-kontroller, fått sina vaccinationer, till om man har en kronisk sjukdom som man kanske inte har fått rätt uppföljning för, om man har uteblivit och så vidare. Det som man alltid ska göra och som vi lägger väldigt stor vikt vid är att vi förklarar för barnet att det är frivilligt och vi inhämtar faktiskt samtycke från barnet också. Och det är något av det första man förklarar helt enkelt varför de är där. Sen om barnet
är tillräckligt moget så kan man gå igenom sjukanamnesen något selekterat eftersom det kan ju sitta tolk och jourhemsföräldrar till exempel med på besöket. Men att man går igenom barnets sjukhistoria, berättar sådana saker som kan vara av vikt för barnet att höra. Därefter så ska man även göra en riktigt grundlig anamnes. Och den ska naturligtvis inkludera både fysiskt och psykiskt mående, smärta. Men även sömn och sömnstörningar, hur det är med aptiten. Och för barn i skolåldern och uppåt, hur är det med skolnärvaro? Och hur går det i skolan? Når man sina mål? För de mindre barnen så är det ju bra att veta ifall de har en fungerande förskolegång. Det som man också gör i varje besök är att man gör en mognadsbedömning helt enkelt. Och barn som är lite äldre, mellan tummen och pekfingret någonstans 10 år och uppåt, där erbjuder man dem att tala i en rum med läkaren som utför hälsoundersökningen. Och då förklarar man kring sekretessen och vad den innebär. Men förklarar också att om det framkommer någonting som gör att man blir orolig för barnet, någonting som inte har framkommit tidigare, att man då kan behöva göra bryta sin sekretess genom att till exempel göra en ny orosanmälan. Om barnen är äldre så brukar jag personligen göra den fysiska undersökningen när det bara är vi närvarande för att barnet inte ska känna sig utlämnat inför eventuellt socialsekreterare eller jourhemsföräldrar. Jag såg att jag fick en fråga angående samtycke. Och om barnet är placerad med LVU så kan socialtjänsten ge oss det samtycke vi behöver för att inhämta journalen. Annars måste vi vänta på att vårdnadshavarna godkänner det. Jag hoppas att det kanske var svar på frågan. Annars får vi utdjupa det mer sen. När man talar själv med barnet så ska vi även lägga stor vikt vid den psykiska hälsan som naturligtvis är betydligt mer påverkbar i den här gruppen än i bakgrundsbefolkningen. Och där gör man alltid en suicidbedömning på barnet och ungdomen. Vi pratar mycket kring självskadebeteende. Man försöker penetrera kring om barnet har varit utsatt för trauma. Och när det gäller just trauma så finns det gott stöd att hämta i olika traumascreeningsverktyg. Där jag skulle vilja rekommendera till exempel Barnafrid, där Gottfrid arbetar. Där finns det flera verktyg med handledning som man kan fördjupa sig i. Vi pratar också kring våld och hot och kränkande beteende, både i barnets vardag men även digitalt. Och det blir mer och mer en väldigt viktig del av barnets tillvaro som man behöver lyfta. Barn idag lever i princip 2 parallella liv där det digitala är minst lika verkligt som det analoga. Sen pratar vi även kring missbruk, och då är det missbruk naturligtvis alkohol, narkotika, tobak, men även spelmissbruk, sexmissbruk. Bägge delarna finns i allra högsta grad hos många barn och ungdomar. Efterföljande, framförallt när man är själv med barnet, så brukar jag i alla fall personligen gå igenom med barnet, förklara vad jag har hittat eller inte hittat för den sakens skull, och prata med dem och liksom fråga, får jag lov att prata om det här nu när vi plockar tillbaka socialsekreteraren? Finns det någonting som du inte vill att vi nämner? Och sen så kallar vi tillbaka de andra resterande vuxna. Och sen så tillsammans så sammanfattar
vad man har kommit fram till under besöket och under undersökningen och pratar om det så att alla hör det. Och i den settingen även kunna avtala kring remisser och kallelser. Ibland är det ju så att om ett barn kommer som är jourplacerat så kanske det kommer flytta inom en snar framtid. Och då kan man behöva avtala med socialtjänsten som inte alltid vet var barnet kommer flytta. Om att de till exempel hör av sig till mottagningen när de har placerat barnet så att man vet om man ska skicka remiss till skolhälsovården eller vårdcentralen så man vet om man ska skicka det någonstans. Där är det också väldigt viktigt att om det föreligger sekretess gentemot vårdnadshavarna, om det är barn som är placerade vid LVU, att kallelser inte går då till folkbokföringsadressen och vårdnadshavarna. Och det här är ju för att minimera att det uppstår hotfulla situationer för barnet. Och framkommer det då som sagt någonting i samtalet som gör att man får oro, men då gör vi en ny orosanmälan. Även om barnet är aktuellt inom socialtjänsten så behöver de ofta ha nya anmälningar när det uppkommer ny oro. Mm. Jag tänker att det viktigt är att lägga till också just vad gäller eventuell försegling och blockering av journal via nätet som kommer att behövas i de här ärendena. Precis, framkommer det att barnen är utsatta för hot eller om det finns någonting annat som väcker den misstanken så kan sjukvården låsa journalen för elektronisk tillgång. Det är så här att vårdnadshavare har rätt fram tills det att barnet blir 13 och går in och läsa barnets journal via 1177. Man kan även begära förlängning som vårdnadshavare, att man kan gå in tills barnet är något äldre. Och är man då orolig för att det kan finnas information som kan röja barnets vistelseort till exempel, då kan man låsa journalen. Det som vi har i Region Skåne med vårt journalsystem är att den mallen som vi använder för den här undersökningen, den är låst. Så det betyder att den kommer man inte åt via 1177 oavsett barnets ålder eller inte. Allt sammans kokas ner till ett utlåtande och det är ju det som är själva poängen med den här undersökningen från socialsekreterarnas synvinkel. Och tidigare fick de en journalkopia, men den var ganska svårnavigerad för dem och innehöll en hel del information som var egentligen ganska irrelevant för dem. Till exempel det somatiska statuset. Så det har vi frångått och nu har vi då ett utlåtande där man väldigt kortfattat sammanfattar tidigare anamnes som har varit viktig, kroniska sjukdomar och så vidare. Så att socialtjänsten får med sig bakgrundsdelen. Personligen använder jag en fras sen där jag skriver för att barnet ska uppnå och bibehålla god fysisk och psykisk hälsa så bör barnet. Och sen då en plan i punktform. Till exempel om man inte har fått sina vaccinationer via BVC, att man bör återingå i BVC-programmet och att underteckna och skicka remiss till exempel. Och det kan ju vara behov av vidare traumabedömning, då skickar man remiss till BUP. Och så går man då igenom den här planen punkt för punkt. Och för de vårdinstanser där det är relevant, till exempel när man då remitterar, så brukar de också få en kopia av diktatet. Det som också håller på att införas nu, i alla fall hos oss i Lund och Malmö, är att vi har stramat upp kring våra riktlinjer när det gäller vad som får finnas i journalen. Och då ska namn och dylikt inte finnas. Och detta är för att skydda patienterna. Det är inte bara barn utan det är alla journaler. Så det betyder att istället för att säga ja men Lisa ska till tandläkaren så får man säga flickan eller barnet. Och detta är ju då ytterligare ett led i att försöka skydda den här patientgruppen som är väldigt sårbar.
Jättebra, Louise. Jag tänker innan vi går vidare och över till just lite sammanfattande ord om bland annat samverkan, tänker jag, hur mycket tid går det åt? Hur planerar ni, hur lägger ni upp det? Vad är tidsåtgången per hälsoundersökning? Den är väldigt tidskrävande. Man får räkna någonstans mellan minst en halvtimme till en timme genomgång av journalanteckningar. Naturligtvis avhängigt av vilket barn det är man ska träffa. Samma sak med själva mottagningsbesöket, att minimum en timme behöver man sätta av. Det kan bli mycket kortare om det är ett omhändertaget spädbarn, och det kan bli längre om det till exempel är ett barn med stora behov av insatser, kontakt med habilitering och så vidare. Därefter så ska man ju sammanfatta allting, och det är också väldigt tidskrävande. Så någonstans mellan 2 till 3 timmar bör man tänka kring varje barn. Så att det är en väldigt resurskrävande undersökning. Men det som är väldigt bra med den för kollegorna runt omkring är att man får en grundlig genomgång. Vilket kan vara jättebra sen om barnet ska vidare till barnneurologen eller vad det nu är. Då har man liksom i princip alla fakta på bordet. Den är väl värd resurserna. Ja. Och det som blir också i just den här tidsinvesteringen är ju just den här delen om samverkan. Det finns ju många aktörer i det här. Vi har själva barnet, den unga förstås, men sen är det socialtjänsten, hälso- och sjukvården, där det kan vara olika verksamheter som man behöver ha kanske kontakt med. Det kan vara barn- och ungdomspsykiatri, det kan vara habiliteringen, men kontakter med skola, elevhälsa är inte ovanliga heller. Och sen har man förstås där barnet bor, alltså familjehemmet, HVB-hem eller SIS-boende. Och i framförallt också solplaceringsärenden kan också vara ju förstås biologiska föräldrar som man har att göra med. Sen är det så att det finns ju för- och nackdelar hur och vem som gör undersökningar. Det är många regioner där det är barn- och ungdomsläkare. Några färre är det allmänläkare som gör undersökningar. Inom barn- och ungdomsmedicin finns det ofta en hög kompetens men också en hög volym som man kan uppnå i och man oftast kan koncentrera den här formen av undersökningar på ett ställe som till exempel det är hos er, Louise. Där man då har också en bra möjlighet att avsätta den tiden som behövs för de här undersökningarna. Det är lite olika hur det kan vara utifrån barnperspektiv eller vuxenperspektiv. Och det finns skillnader också vad gäller barnläkare. Det finns skillnader vad gäller allmänläkare och vi har olika ingångar där. Vi är vana båda inom primärvården och barn- och ungdomsmedicin att samverka med de här olika aktörerna. Det barn- och ungdomsmedicin oftast kan ta hand om fler diagnoser och eventuellt diagnostisera och utreda vidare där den utifrån primärvården oftast skulle behövas fler remisser. Fördelen med till exempel primärvården däremot kan också vara att det finns mycket bättre möjligheter i närhet, alltså att barnet inte behöver resa en längre väg till exempel till en barnläkare. Det är lite olika hur det kan se ut i landet förstås. Så avslutande reflektionen är att vi måste se till i Sverige att det blir en bra och bättre tillgång till att barnen kommer att få de här hälsoundersökningarna utifrån jämlikhet och rättvisa. När man gör de här hälsoundersökningarna och behöver ha mer underlag är det viktigt att känna till då och läsa Socialstyrelsens föreskrifter. Får kännedom om de här olika överenskommelserna. SKR har en hemsida som också till exempel tillgängliggör olika kanaler hur man kan nå ut till de olika regionerna, hur de har sina överenskommelser och vem man ska nå, till exempel som socialsekreterare, att man vet, alltså om vi placerar utifrån Mariestads kommun, att det behöver placeras i Västerbotten, att man vet vem man ska nå ut till för just att få till en hälsoundersökning. Sen också att man prioriterar inom en verksamhet, se till att man
har som läkare den tiden som man behöver för att kunna genomföra de här undersökningarna som Louise berättade att det kan ta 2 till 3 timmar i anspråk. Att vi tar tillsammans ansvaret att samverka är ju också att man har aktiv kontakt med varandra, aktiv kontakt med socialtjänsten, socialsekreterare, med andra inom hälso- och sjukvården, muntlig kontakt, men också till exempel planera SIP-möte och att man ser till att man har de här överenskommelser och rutiner i sin region. Och då kan vi gå över till frågor och svar, eller frågor och diskussioner, där vi kommer att försöka ge svar på de frågorna. Ja, och vi har fått, ni har ju varit duktiga att svara under tiden. Johanna Bomeister undrar, vilken ålder kan föräldrar se barnets journal om barnet är 13 år? Hur kan vi som vårdpersonal få reda på hur det hänger ihop? Det har du nästan svarat på, Louise. Ja, men det är så här, upp till 13 år så kan man göra det via egen inloggning. Sen får man ansöka om att man kan få det upp till 14-15, men då måste man göra en specifik ansökan. Sen finns det även begränsningar när det gäller att komma in och läsa psykiatrijournalerna. De är jag tyvärr inte så insatt i, så jag vågar inte svara helt på det. Det som är just för att om man ansöker som en vårdnadshavare efter 13 års ålder, då är det varje enhet som man måste ansöka det till. Så det är inte, då är det inte per direkt att man kan se allt, men är det bara per enhet som man kan få det. Per Lindström ställer en fråga eller har en kommentar. Jag förstår värdet av centralisering av sån här uppgift av ett sammansvetsat team och hög kompetens hos personalen, men vilka delar i lag eller föreskrift gör det nödvändigt att det är läkare som medverkar? Hälsoundersökningen för nyanlända görs hos oss i Gävleborg av sjuksköterska med läkarinblandning bara vid behov. Vill ni kommentera det? Hur ser lagen ut? Lagen ser inte så pass ut att det är per definition en läkare som ska göra det. Sen är erfarenheter och de problem man tillsöter oftast av den dignitet och art där det skulle behövas just en läkarkompetens av en barnläkare eller en allmänläkare för att kunna värdera de här olika delarna på rätt sätt. Och tack. Och sen, jag hastar vidare eftersom vi har 2 minuter kvar bara. Ja, men den här buppfrågan som du ställde där tidigare, den tror jag nästan är besvarad. Helena du, Lövenhamn, du frågar hur det är i de regioner där barn undersökte inom barnhälsovården. Är det barnläkare, distriktsläkare eller barnhälsovårdssköterska som gör hälsoundersökningarna? Det varierar väl lite grann kanske. Förmodligen varierar det. Jag kan inte svara på den specifika frågan tyvärr, för det är så väldigt olika hur det ser ut. Jag antar att man försöker att se till att man får den kompetensen som behövs för beträffande ärende. Jag såg en intressant fråga lite tillbaka, Henrik, också just om det här om samtycke. Alltså vårdnadshavaren undrar om det, hur det är med samtycke. Vem är vårdnadshavaren för ett barn som precis påbörjat processen? Ja, alltså ett barn som placeras då är fortfarande, oavsett om det är LVU eller SoL, är det fortfarande biologiska föräldrar som är vårdnadshavare. Vårdnadshavarskapet är inte något som tas bort per direkt överhuvudtaget. Det kan dröja väldigt länge, många år innan det kommer att ske. Så biologiska föräldrar kommer att fortsätta vara vårdnadshavare. Men i LVU-processen kan det vara att socialtjänsten tar över det ansvaret för att vara just den förmyndare som tar beslut om barnet i olika frågor. Sen när barnet är solplacerat, då är fortfarande biologiska föräldrar vårdnadshavare och har därmed också fortfarande rättigheter att bestämma om vilka saker som ska göras gällande barnet. Tack snälla. Alltså det är fantastiskt. Jag vill också faktiskt tacka både dig Louise och dig Gottfrid för det här jättefina dragningen, men också Nils Lundin från Barnläkarföreningens utskott för etik och barnets rättigheter som föreslog det här från början och föreslog er eminenta föreläsare.
tack så väldigt, väldigt mycket båda två. Klockan närmar sig ett och jag ska bara säga att nästa webbinarium, det handlar om könsstympade unga. Och det är Cecilia Berger som jobbar på AML-mottagningen här på Södersjukhuset i Stockholm, 4/4, samma tid. Och sen har vi också faktiskt fyllt på med långvarig smärta den 2 maj och om nya läkemedel vid cystisk fibros 13/6. Det är många datum att hålla reda på, men gå in på Barnläkarföreningens hemsida och klicka er fram så hittar ni. Numera är det lättare att komma dit än tidigare. Man hittar den snabbare. Och sen kanske vi ses i barnveckan i Halmstad i maj, 22-26 maj. Hoppas jag några stycken av oss, och kanske hinner jag berätta att vi ska ses i Almedalen också. Några av oss i alla fall. Vi ska prata om hur vi tar hand om barn som flytt till Sverige. Och om de nya överlevarna bland annat, men jag återkommer om det. Men Louise, du har en hand uppe. Ja, nej, jag ville bara säga det att om det är så att det är någon som har fler frågor eller som sitter med det här själv och vill ha handledning eller så är ni alltid varmt, varmt välkomna att höra av er via mail. Ja, hoppas vi ses i etern längre fram. Toppen. Och jag tror man får tag på er via BSFIs hemsida också, faktiskt på vår hemsida, så att det går att hitta er alla vägar. Alla vägar bär till er. Tack för att den här fina presentationen och tack alla ni många som var med. Så ses vi i om en knapp månad, den 4 april. Hej då! Tack så mycket.